I detta avsnitt kommer jag att prata om mjukvara, vilket inkluderar operativsystem och program. Informationen i videon är en generalisering och är en förenklad beskrivning om hur det fungerar. Operativsystem. För att vi ska kunna använda hårdvaran behöver vi ha ett operativsystem. Operativsystemet kommunicerar med hårdvaran. De arbetar tillsammans. Vi kan inte använda hårdvaran utan ett operativsystem. Det vanligaste operativsystemet heter Windows 10. Program, även kallat appar. I ett operativsystem brukar det finnas det som är nödvändigt för att datorn ska fungera. Till exempel att vi får en bild på skärmen och att vi kan använda tangentbordet och musen. Detta är inte 100% korrekt, men för detta syfte fungerar beskrivningen. Beroende på vad vi vill göra med datorn kan vi behöva installera ett eller flera program. Detta för att kunna använda datorn till det vi vill göra med den. I Windows 10 finns det olika program installerade från början. Till exempel Microsoft Edge för att kunna titta på internet. WordPad för att kunna skriva texter. Microsoft Foton för att kunna visa bilder. Dessa program är så att vi lättare kan börja använda datorn från början. Olika typer av program. Man kan dela upp programmen i olika kategorier som man brukar göra med filmer. Till exempel komedi och romantik. Ordbehandlingsprogram. Ordbehandlingsprogram är en typ av program för att behandla ord. Vi använder alltså ett ordbehandlingsprogram för att skriva, redigera och spara texter i vår dator. Exempel på ordbehandlingsprogram: Microsoft Word och LibreOffice Writer. Webbläsare. Webbläsaren används för att kunna titta på hemsidor på internet, till exempel YouTube och Facebook. Några vanliga webbläsare är Firefox, Google Chrome, Microsoft Edge. För att knyta ihop det här med den första filmen ska jag ge ett exempel på hur hårdvaran och mjukvaran samarbetar. Detta är ett förenklat exempel och det händer mycket mer under ytan än vad vi kan gå igenom nu. När vi skriver i ett ordbehandlingsprogram så skickar tangentbordet signaler till din dator. Datorn skickar signaler till din bildskärm och visar vad du skriver. När du har skrivit klart så vill du spara texten. När du klickar på spara i ditt ordbehandlingsprogram skickas en signal till operativsystemet att du vill spara din text. Operativsystemet skickar en signal till hårddisken att du vill spara din text och texten sparas på hårddisken. När du startar datorn nästa gång så kan du öppna din text eftersom den finns på hårddisken. Om du inte sparar din text och startar om datorn så försvinner allt du har skrivit. Detta för att texten bara finns i ditt ramminne. Tack för att du tittar på denna video. Glöm inte att klicka på prenumerera. Ha en fortsatt fantastisk dag. Vi ses i nästa video.